Vad är det, Katarina? Va? Ingenting. Ingenting alls. Tycker bara att Peter är så förbannat klumpig ibland. Ordet var klumpig. Jag sätter det nära i att vara klumpig. Och fantasifull. Ja. Det märkliga är att enligt Katarina så är jag egentligen en ryggradslös geléklump. Geléklump, men det var lite roligt. Ska vi inte försöka ha lite trevligt nu och lämna livets orättvisor utan? Jo, just det. Därför att vi får alltså inte glömma. Nu kommer tacktalet. Med hänvisning till den nyss absolverade tidningsartikeln. Att vi så att säga vistas under ett lyckligt tak. Där det gäller att inte sätta några emotionella skitfläckar. Skål, Marianne, och tack för maten. Skål. Jag kanske inte avundas dig din husliga lycka. Men din genialitet i matlagningskonsten. Ja, jag menar det faktiskt. Det är verkligen någonting som jag skulle önska att Katarina kunde lägga sig till med. Katarina är faktiskt mycket duktigare än jag. Tråkigt är bara att Peter tror att jag förgiftar maten. Detta är ett stående skämt i vårt hus. Ja, för ni förstod väl att det var ett skämt, va? Det är så att säga ett skämt. Ja, ska vi ta och dra oss in i salongerna nu och dricka lite kaffe? Det tycker jag.